4, 12. Starten har gått. Vi har på innerspåret nummer 1, Tandsmärta. Där är i ryggen på den nummer 4, Osbo Jane. Först i andra spår nummer 2, Lina på linjen. Där följer sen på innerspår nummer 5, Blisjur. Utvändigt är 3, Gulifröken, som efter sig har nummer 6, H.S. Gunde, och i den ryggen 7, Slotts Niklas. Då har de kommit genom första kurvan och på väg fram till första 5. Med nummer 1, Tandsmärta, i täten, börjar första 5 på 34,6. Det är nummer 2, Lina på linjen, som finns som första häst i andra spår. Här kommer i tredje nummer 7, Slotts Niklas. Där följer i den ryggen häst nummer 13, Ängtassen, så galopperar 7, Slotts Niklas. Diskvalificerad nummer 10, Boklig Storm, med Vilde Antonsen. Andra utvändigt för nummer 3, Gulifröken. Invändigt är nummer 4, Olsbo Gäng, som i sin rygg av 5, Blisjur. Så det galopp också i spåren för 13, Ängtassen. Det är nummer 1, Tandsmärta, som leder. Har någon längd till godo på de övriga hästarna. Där nummer 4, Olsbo Gäng, finns i ryggen. Och nummer 2, Lina på linjen, i andra spår. Första 1000, vi gick dit på 33,9. Tempot alltså 33,9 för nummer 1, Tandsmärta. Här kommer diskvalificerad nummer 7, Slotts Niklas, med Robert fram där. 13, Ängtassen är det väl som möjligen, nej, det är kanske Karls Ivar. Någon av dem är det, jag tror det är nummer 14 i tredje spår. Smutsiga kuskar överallt. Men i täten, där är nummer 1, Tandsmärta, som leder med en tiotalet meter till övriga hästar som kommer lite närmare då ute banan. Där kommer i alla fall via fjärde spår nummer 13, Ängtassen. Men det är en bit fram till nummer 1, Tandsmärta, som fortfarande leder. Leder med några längder fortfarande och 100 meter är det kvar till mål. Nummer 1, Tandsmärta, är i täten för ett koppel av hästar. Där kanske nummer 13, Ängtassen, är den som går fortast och närmar sig hela tiden. Det gör mållinjen för Rickard också. 1 eller 13, då blir Tandsmärta.